Saab Automobil behöver snabbt uppemot ett par hundra miljoner för att åter få igång produktionen i fabriken. Riksgälden sägs ha jobbat hårt de senaste dygnen för att lösa problemen. Sen vet jag inte vad som kan hända i framtiden, om det kan komma nya bollar, så det är ingen som vet. Men som det ser ut nu så har vi gjort vad vi kan. Saab har ännu en del kvar av IB-lånet att utnyttja. Och vad Västnytt erfar har Riksgälden gått med på att överlåta en del av säkerheten och därmed minska lånegarantin i motsvarande grad för detta lån till en annan intressent. Men den har misslyckats med att snabbt få fram pengar. Vi kommer alltid att behålla säkerheten för det som vi har garanterat. Vad vi gör med det som vi inte har garanterat, om de hittar en annan långivare, det finns ingen. Om de vill låna pengar av någon annan, så tror jag varken Riksgälden eller EIB skulle ha någonting emot det. Vad händer nu då? Ja, det är det vi inte vet. Vi har försökt bidra med det vi kan bidra med, och nu får vi se vad som händer.